Nå regner det med. Åh. Det började lite grann i dag när jag åkte hem från jobbet. Eller ja, när vi skulle sluta. Men nu regnar det ju på. De säger ju att det ska regna ungefär 30 mm i helgen. Nu är vi här ute i verkstaden och ja, den rullar ju lika bra idag. Men nu går vi ut med den här och sätter fast detta. Lite spännande är det. Glömde kniven. Måste alltid ha en kniv i fickan. Då ska vi se här då om vi kan få till detta. Fel hörd. Så. Vad har vi idag? Idag kör vi en Kapten Vit Stark. Bara för att det är fredag och allt, tänker jag. Nu ska vi se då. Nu ska vi få dit Anne. In under. Upp här. Det är så vi kan knacka ut den här lite grann. Så. Just det. Den har ju sjunkit. Den har ju sjunkit. Då får vi göra så här. In i bort. Där ja. Så ja. Upp med den där. Så. Hoalia. Så. Nu ska vi se. Då har vi sträck här. Jag vet inte om ni kan se det. Om det går att zooma in så pass. Men han sa ju upp. Nu ska vi komma in här. Nu slår jag ihjäl oss. Det här ska upp här. Där ska han nog. Där ska han nog vara, tror jag. Om han ska vara framåt, och det ska han vara. Jo, oh, men då är vi där. Då ska vi se. Man kan skruva åt detta utan att klämma med. Så. Lucky lucky. Så. Då går det. Ara sia. Han inte ner lite där nu. Jo, det gjorde han. Det är klart han gjorde. Nu får vi släppa lite. Så. Nu ska vi. Upp med han. Nu la han där han var. Så. Nu ska vi dra åt. Nästa. Det kan ju faktiskt bli så här att vi får efterdra lite, men jag tror inte att det ska behövas faktiskt. Så. Oj, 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 oj. Ja, nej, men det. Jag tycker det ser bra ut. Hur går den med? Den gick väldigt brett. Men det är inte den med. Men det är säkert så att han inte ska göra det då. Ja, men det känns bra.
Och det är inte så att den ska vara bakåt, för då hade sträckorna inte funnits, för då hade jag inte kunnat se dem. Så att det är vad det är. Det är det. Ja, som sagt, nästa vecka är plöjningsdags. Och varför är för att det ska regna hela helgen. Och ja, vi får se hur det går. Tanken är ju inte att jag ska gå så tungt med den här, utan vi ska vända på jorda helt enkelt. Så helgen ska regna, måndag ska vara uppehåll, tisdag ska regna lite grann, 4 mm tror jag. Sen ska det vara uppehåll resten av veckan. Så jag tänkte onsdagen och framåt någonstans är min plan att jag ska börja plöja. Och sen får vi se lite grann hur det går. Jag får ju planera för detta, så jag verkligen, när jag kommer hem så är det bara in, ta ett mellis och så ut och börja köra. För nu måste detta komma igång. Så ja, där är vi. En liten uppdatering i alla fall. Nu vet vi att det fungerar. Och jag har ju pratat med flertal om just det här med plog. Och det har lite grann med inställningar. Det har lite grann med just hur du justerar alltihopa. Men jag tänker, jag ska inte köta mer om detta. Utan när det är dags att ut och plöja, då startar jag och så börjar jag plöja. Och så får jag se hur det går. Justera lite och testa lite och så vidare tills man hittar ett steg som fungerar helt enkelt. Att ja, men står plogen så här så blir det bra. Jag menar, det blir ju vad det blir. Ja, nu är det fredag och jag har varit igång hela veckan. Både på dagarna på jobbet och hemma och filmat och vloggat. Och nu är jag lite sletrus. Så nu känner jag att jag ska gå in. Jag ska gå in. Jag ska laga lite god mat framöver. Kanske till och med nu när det regnar ute. Titta på en film. Det kan bli så. Ja, givetvis ska jag ju redigera den här videon och lägga upp för er idag. Givetvis. Men under kvällen så ska jag nog göra det. Och ja, ni får gärna skriva vad ni gör. Antingen under videon här eller på Instagram eller på Snapchat eller var som helst. Det är jätteroligt. Nu har jag dagligen fått utav hur många som helst på Snapchat när de sitter i traktorn, de kör lastbil, de är i skolan eller de är och jagar. Kanske inte nu, för nu är det ju hyfsat över i alla fall här omkring. Men det som har varit. Jätteroligt. Se vad ni pysslar med. Ja, det är väl, var väl det då. Vi syns imorgon. Så säger vi. Ha det gött. Tja.